Schödingekvationen 1. Spridning. Det finns massor av youtube-videor om Schödingekvationen, så varför gör jag en till? Jo, Schödingekvationen är en känd fälla. Om man bara löser en ekvation och står på en tal, så får man svårt att få en konceptuell förståelse. Läs gärna Johanssons artikel om Lärande i Kvantfysik i Sverige. Typiskt mål kan vara vågpartikeldualitet, men man uppfyller inte det genom att säga de Bruels sa, lämna lika med plankskonstant konstant inom rörelsemängden. För, i så fall, vad är det som svänger? Så vad betyder Schödingers vågfunktion? Vi vet idag att Schöringer förstod det inte själv. Han började prata om det som laddningsdensitet och det vet vi att det kan inte vara sant. Men sasken kommer till vår räddning. Nu för tiden är vågpartikeldualitet ganska lätt att förstå om du förstår det vi pratade om tidigare. Därför kommer inte därför en i kapitel 8 i hans bok. Kolla även på tentuppgiften i en tidigare video. Som vågfunktionen inte är en laddningsfördelning, vad är det som svänger? Jo, Born fick Nobelpriset 1954 för att det är sannolikheten som funktion av läget och tiden som är absolutbeloppet i kvadrat av vågfunktionen. Så från Borns perspektiv är vågfunktionen bara en abstrakt representation av något som man verkligen kan räkna ut och mäta som så många procentpartiklar som har någon viss egenskap. Så ska man vara noggrann är p här inte en sannolikhet i procent utan en sannolikhetsdensitet i procent per meter om det är en dimension eller per kubikmeter om det är i tre dimensioner. Så det är viktigt att kvantfysik är allmänt tillämpligt. Men det är användbart att ha några tillämpningar i åtanke. Så intro introvideon pratar om periodiska systemet och lite om kemisk bildning som var Heisenbergs nobelpris. Det finns också kvanttunnling, halvledarfysik, kärnspinneresonans som i magnetröntgen, superledare som i kvantdatorer och bästa tillämpningen av kvantfysik är förstås som du Kommer I den här första delen tänkte jag fokusera på kvanttunnling. Så låt oss ta något konkret, alfasönderfall. Tänk dig två protoner och två neutroner någonstans inne i en stor atomkärna som kan vara uran eller någonting annat som alfasönderfaller. För att den här ska ta sig ut så finns det någon potentialbarriär den måste ta sig förbi. Potentiella energin från kolonkraft är plus 1 genom r men ska man ut så är det en kärnkraft som är så att säga, uppförsbacken här. Hur som helst, låt oss bara tänka oss en barriär till att börja med. Enligt schöre som vi kommer att se finns det någon sannolikhet för transmission, alltså att den tar sig igenom barriären, fast den enligt klassisk fysik inte har tillräckligt med energi. Så det här är alltså procent som kommer igenom givetvis energi och barriär Koefficienten här i ett genom meter ges av två gånger massan hos partikeln, i det här fallet alfapartikeln, gånger mycket energi som fattas för att den ska verkligen ska ta sig över klassiskt genom Plancks konstant streck i kvadrat. Nu var det här bara en barriär. Vi kan approximera kolonnpotentialen som många barriärer. och Då kan man visa, som jag gör i den här filen som finns tillgänglig från min hemsida i Zipfil att totala transmissionssannolikheten är proportionellt mot e upphöjt till minus gammal energin genom energin hos alfapartikeln. Kan energin kan man slå upp på Wikipedia. alfa är finstrukturkonstanten. Z1Z2 är laddningen hos kärnan och hos alfapartikeln och m är massan. Så fokuserar vi på Uran så får vi de här svaren. Det här är tiologaritmen av halveringstiden i år som är funktion av roten ur alfapartikelns energi i Och Ni ser att det kan stämma ganska bra med mätdata, som är de röda prickarna som jag tagit från iaea.org som också står i Fysisk Handbok. upp dem. Och Det funkar ganska bra men så pass ändå enkel formel för att mätdata som varierar så stort från 4 miljarder år till 69 år. Är du inte så intresserad av alfasönderfall av instabila atomkärnor så kanske du är intresserad av proton-proton-fusion. Det här är hur solen lyser. Men den här protonen är ohjälpligt utestängd från att slås ihop med den här protonen trots att stark kärnkraft drar i den. Därför att bägge är plus. Så den är ohjälpligt utestängd enligt klassisk fysik. Samma för deuteriumkärna från tritiumkärna. Neutronerna ger mer lim men ingen ytterligare repression. Så det är en liknande frågeställning mellan Deuterium tritium och därmed proton-proton-fusion som i solen. Så om vi tar Deuterium tritium så kan vi återigen approximera kolonpotentialen med många barriärer, samma typ av fysik. Så Vi kan räkna ut sannolikheten för fusion som funktion av Deuteriumkärnans energi i kiloelektronvolt. Som jag visar i den här filen, så kan vi räkna ut temperaturen som krävs för att få ut energi från fusion, till exempel i fusionskraftverket och den här kvanttunnlingsfaktorn spelar en viktig roll. Utan faktorn så skulle vi ha en sån här kurva som inte stämmer väl med experiment. Så Kärnfysik är ett konkret exempel hur vi kan tillämpa lösningen av Schiöder-ekvationen. Men det finns massa olika tillämpningar. I vårt exempel är bra att ha något i åtanke så tänk jag att vågfunktionen representerar elektronen. Men den kan väl alltså vara en alfapartikel, eller en pi-messon eller något annat. Försök gärna hitta pi-messon i fysisk om du inte vet vad det är. Kolla om den är snärjd. Det enklaste är alltså att börja med en hackebarriär. Så Först håller kärnkraften fast den och sen puttar kolumnkraften bort den. Så Tänk på det här som första byggstapeln till kolumn plus stark kärnkraft. Istället för barriär kan vi också ha en låda. Då kan man få ett bundet tillstånd, till exempel elektroner i atomer. Att elektronmolnet är bundet till atomkärnan. och Det är video del 2. Vi ska alltså lösa ekvationen. Men låt oss först påminna oss var kom den ifrån? Det här är sjöekvationen som ser ut på Wikipedia. I sösken skriver vi operatorer med fet stil, som i en tidigare video. Så Tidsutveckling beskrivs med en operator som verkar på ett tillstånd vid tiden 0 och ett tillstånd vid tiden T. Så Grundantagandet nu är att distinktioner vilka tillstånd som, som är ortogonala i den här bemärkelsen, är bevarade i tiden. Så vi kalla det lag nummer minus ett, alltså med ett grundläggande lag, som är före lag noll, som är att informationen är bevarad. Det vill säga den här pilen. Och så jag ska vi visa då att det implicerar tidsutvecklingsoperatorn U som står här, är unitär. Unitär i linjär algebra betyder att den uppfyller den här ekvationen, att U dagger U är lika med enhetsmatrisen som antingen kan skrivas i eller fetstil i. där den här Dagger dolken står för transponat och Komplexkonjugat. Vi får en förenkling om vi tillutvecklar den här operatorn som funktion av T för kort tid, till med Epsilon och slänger bort högerordningstermen Epsilon. Då får vi bara den här första termen som kallas Hamilton-operatorn. Den är Hermitsk, men uttalar inte det här Eet, Hermitsen på engelska, som betyder att Komplexkonjugat transponat är lika med sig själv. Och Det här följer från det här villkoret på U. Så den allmänna körenkvationen kommer alltså från antagandet att ingen information försvinner in eller ut ur systemet. Nu ska vi ta ett tillstånd Psi och betrakta sannolikhetsamplituden att det tillståndet är i läge x. Och Det kan vi kalla en funktion psi av x som är vågfunktionen. Den uppfyller tidsoberoende sheeran som är hamilton på psi av x är energin som en konstant gånger psi av x. Det här är Hamilton-operatorn som jag tog upp i videon om Heisenbergs obestämdhetsrelation. Om vi hittar en lösning till den här differentialekvationen så har vi då en lösning av allmänna sheeran som vi hade nyss vi kan hitta en sån här lösning, stora psi av x av t, har det här relativt enkla tidsberoendet. Om det här är en reell funktion så skulle realdelen här vara cosinus av omega gånger t, där omega är e genom h-streck. Hur vet vi att en lösning av den här lite enklare ekvationen löser den här partiella differentialekvationen? Jo, prova själv. Ta den här ansatsen och stoppa in den här och se om det är något antagande vi måste göra för att det här då ska lösa den här ekvationen. Svaret är att om vi utför den här derivatan på den här funktionen så plockar vi ner minus i e genom H-streck och I gånger I gånger minus 1 tar ut sig och H-streck tar ut sig. Vi får bara kvar ett E. Så om H-psi är lika med e-psi då är den allmänna ekvationen uppfylld. Så för att sammanfatta. Hittar vi en lösning till den här tidsoberoende ekvationen så har vi en lösning, inte den mest allmänna lösningen, men vi har en lösning till den allmänna körekvationen, den tidsberoende. Så det här är en viktig byggsten i den här vågfunktionen. Det vi vill göra är att lösa den här differentialekvationen. För ett bestämt energi E. Nu kan det finnas olika bestämda energier som vi numrerar med ett heltal J, ibland kallas det N. säga att Hamilton-operatorn på Psi har egenvärdet E. Men vad då bestämd energi? Vad skulle det betyda att inte ha bestämd energi? Jo, det här tillståndet som en superposition, alltså vi har plussat ihop sådana där tillstånd vi hade tidigare för olika energier med några koefficienter AJ för att förvara en lösning för sig. Om ni inte känner er bekanta med relationen mellan att ha en sån här Dirac KET och funktionen vi hade nyss så kan vi bilda en sån här macka. Att Vi tar tillståndet X, och så tar vi det här tillståndet PSI. Så bildar vi en sån här bra KET, bracket. Och Då får vi X-representationen här som vi kallade PSI av X. Vi hade kunnat välja rörelsemängdsrepresentation, så för oss kommer det alltid att se ut så här. Som till exempel kan hålla sju olika termer om J går från 1 till 7. Därför har det här totala tillståndet ingen bestämd energi. När man pratar om tidsberoende är det mycket bättre att prata om animeringar. Kan vi plotta realdelen till exempel, av c av x av t som är funktionen av tiden och se ut hur ett vågpaket, Tänk alltså på en summa av vågfunktioner med olika bestämda energier. Och Då ändras sannolikheten i tiden. Ett sånt tillstånd kallas inte stationärt. Så den här matematiska filen i klassisk dynamik har jag satt en liten partikel som vi sätter en massa 1 och så är det en barriär som har höjd 1. Då tar den sig hela vägen upp för den har inte tillräckligt med rörelseenergi. När den använt upp all sin rörelseenergi till lägesenergi så kommer den inte längre. Det vill säga Enligt Newton kommer den aldrig att komma igenom den här barriären. Det vill säga, ingenting kommer på den här sidan. Så Nu gör vi det i kvantfysik. Så Den här feta-appen kollar på kvanttunnling och vågpaket. Så De lösningar vi kommer att kunna lösa exakt för hand är sådana här sinusliknande vågor. En våg som aldrig tar slut. Och Studenter har ofta svårt att tolka vad är det här för slags partikel. Det är en konstig partikel som är överallt. på något sätt. Det här är en lösning som man bestämmer energi här borta. måste plussa upp många olika sådana här för att få en som är lokaliserad. Då trycker man bara på den här knappen. Då får man ett vågpaket. Vi hade en barriärenergi som var kanske 1 rörelseenergi som är en halv, i det här fallet elektronvolt. Därför att lägesenergin har vi bestämt att den ska vara 0 här borta och här borta. så här brukar vi kalla V0 och det här kallar vi lilla a. Barriärlängden i nanometer. Så tar vi en nanometer bred och en elektronvolt hög. Så kan vi försöka skicka in det här vågpaketet som alltså består av många vågor. Vi kan själv bestämma hur bred den ska vara till att börja med och var den ska vara initialt. Så vi skickar in den härifrån och så trycker vi på play. Nu kommer vågpaketet farande här. Här är sannolikheten, alltså vågfunktionen i kvadrat. Det är viktigt att vi ser att det kommer igenom lite grann. Det är svårt att se här. Sänker barriären till bara precis ovanför hur mycket energi vi har. Eftersom Sveavararen är exponentiellt nedtryckt i hur mycket energi det fattas. Så ser vi att nu kom det igenom i alla fall lite mer. Den, också, den här fina knappen gör kvantmätning. Och det här är något som jag rekommenderar att öva lite själv. Men om vi startar och trycker bara så ser vi att nu mäter vi. Var är den här elektronen? Då ser vi att I det här fallet så mätte vi och den var där. Och det fettappen gjorde var bara att ta en sån här vågpaket och säga att sannolikheten är så och så vid den här tiden. Mäter nu så kan den vara där. Om vi gör det igen så kanske den råkar vara där. När vi precis har mätt den då är sannolikheten 100% att det var precis där vi mätte den. Men efteråt så blir den obestämd, som vi sa tidigare. För att se vad appen egentligen gör kan det vara värt att titta i min där vi tar den exakta lösningen vi kommer att hitta nu och gör en liten animering som man alltså kan jämföra med FET-appen. Så låt oss nu göra själva jobbet och lösa den här för hand. Vi börjar med att gånga upp den här konstanten dit. Då blir det så. Kolla att du är med på det. Jag flyttar också över energin från högerledet till vänsterledet. När vi har en sådan här så i varje region den, den och den, så har vi alltså en differentialekvation på formen y-bis lika med plus minus konstant i kvadrat gånger y, för en konstant k. Jag skriver så här med kvadrat för att poängtera att det här ska vara något positivt tal. Att lösa den här ekvationen är smidigast i komplexa tal, men det är kanske är tryggare med sinus och cosinus. Till exempel vet du säkert att u-bis lika med minus y lösningen kan vara sinus eller cosinus. Men enligt Eulers så kan man växla fram och tillbaka mellan de beskrivningarna av en våg. Låt oss för konkret anta, som i min klassiska dynamik, att totala energin, det vill säga om vi väljer lägesenergin här så är det här rörelsenergin vi kommer in med. Anta att den är mindre än barriärenergin, då skulle det här här borta vara en klassisk förbjuden region. 0 så Nu letar vi efter vår vågfunktion psi av x och t på den här formen för en bestämd energi. och sen kan man ju då göra ett vågpaket som en superposition. Och när vi plottar så tar vi realdelen ofta. Här borta är lägesenergin v av x lika med 0 Så har vi bara ett psi bis av x plus k kvadrat psi av x lika med 0 Där k kvadrat läser vi av härifrån. Minus minus är plus 2 m e genom h kvadrat. Det smidigaste sättet är att lösa den i termer av komplexa exponentialer. Varför det här är en lösning till den här ekvationen ser vi enkelt. Om vi deriverar den här, det är uppe i x, så får vi ner den här konstanten ik. Men gör vi det är två gånger så får vi ner k kvadrat. kvadrat. Men som i kvadrat är lika med minus 1 så kan vi flytta över det till vänsterledet så får vi den här differentialekvationen. Samma sak om vi hade minus här. Om vi gör det två gånger så kommer det här minuset att ta ut sig. Så en allmän lösning är någon konstant a och någon konstant b gånger de här två möjliga lösningarna. Och hittills har vi alltså löst den bara för x mindre än noll, det säger den här regionen av x-axeln. För vi jobbar i en dimension. Men kom ihåg att precis som helhet beror på tiden. Så om en är konstant kan vi kombinera den här biten till exempel med den här tidsberoende biten och få något som ser ut som en vanlig våg. Då du realdelen av det här får du cosinus Kx-Omega-T, minus omega t, där Omega är det här. cosinus Kx-Omega-T minus omega t, det ska du känna igen som en våg som är på väg åt höger. Om du gör precis samma sak för den här biten kommer du se att det är en våg som är på väg åt vänster. Men Det går bara att förstå det när man väl kombinerat ihop det med den här tidsberoende faktorn. Och som sagt Den enda fysikaliska rollen här för vågfunktionen Psi är att dess absolutblod i kvadrat är Sannolikheten att påträffa till exempel elektronen i ett intervall kring x. Eftersom absolutbeloppet i kvadrat av e upphöjt till i gånger någonting reellt är 1 att du är med på det, så är det här helt enkelt a kvadrat. så a kvadrat måste alltså mätas i procent per meter. Låt oss nu gå till den högra delen av intervallet. Där är också v av x lika med 0. Så vi får samma typ av lösning, men möjligtvis med andra konstanter c och d. Men en sak som är annorlunda här borta till höger är att om vi tänker oss partikeln som att den kommer in från vänster mot barriären så kan vi inte tillåta den här d här därför att det skulle vara en våg åt vänster. Om vi beskriver upplägget vi hade tidigare, att det kommer en våg från vänster, måste vi sätta det till 0. Så vi tar bort den. Fysikfrågan är nu, för vissa värden på A, B och C, hur många procent kommer det igenom? Det kallar vi överföringskoefficienten, eller transmissionskoefficienten, T. Hur många procent av de som vi skickar in härifrån kommer ut här? Och där man här med procent det går tillbaka till radioaktivitet i kvantfysik. Kan du fysikaliskt gissa, utifrån det jag sagt hittills, vad tror du T är uttryckt i A, B och C? Jo, T är C2 genom a kvadrat. Så hur ska vi få reda på det här förhållandet som är det vi vill veta? Jo, vi har inte löst klart den. Vi har kvar lösning i den här regionen. I den här regionen är V och X hela tiden lika med V0 som är det här, till exempel en elektronvolt. I den här regionen alltså alltså är något annorlunda. Konstanten som står här, som förut var plus k kvadrat kallar vi nu kappa i kvadrat med ett uttryckligt minus som är det här minuset. vx var ju lika med v0 så kappa i kvadrat är det här. Men det betyder att nu har vi inte längre sinus och cosinus som lösningar utan en så att säga, riktig exponentialfunktion, inte e upphöjt i x utan e upphöjt till reellt tal gånger x. Och samma sak för minus. Så kolla att du är med på att det här löser den här differentialekvationen. Det är bara att stoppa in den här funktionen där så ser du att derivera två gånger så får du det här. Så Nu har vi fem obestämda konstanter. Så Det här är inte riktigt en lösning till sjunde Vi måste bestämma konstanterna så att vi har en kontinuerlig lösning. Vi ska alltså klistra ihop den här vågen här med den här exponentialfunktionen här. Stoppa in x lika med 0 här. Då får vi a plus b. Stoppa in x lika med 0 här. Då får vi f plus g och sätt dem lika. Men sen vill vi inte ha några hack här, vi vill att första derivatan också ska vara kontinuerlig. Så prova själv att derivera den här funktionen med avseende på x där, derivera den här med avseende på x där, toppa en noll, sätter vi dem lika med varandra. Sen måste det också vara kontinuerligt här borta vid a. Då gör vi på samma sätt, sätter in x lika med a där, sätter lika med x lika med a där, då får vi den här ekvationen. Och derivatan ska också vara kontinuerlig. Fundera själv, måste andra derivatan vara kontinuerlig eller räcker med de här fyra ekvationerna? Så vi har fem obestämda a, b, c, f, g. Branson använder inte e, för det är ju energin. Det enklaste är att först eliminera f och g. Och Kom ihåg nu att a är amplituden hos inkommande vågen som på väg åt höger. Så dela de två ekvationer som är kvar med a. Då får vi ut det vi ville ha, som är b kvadrat genom a kvadrat och c kvadrat genom a kvadrat. Det vill säga, de här ekvationerna bestämmer inte värdet på a, utan det tar vi som input. Då får vi så här mycket igenom och så här mycket reflekterat i procent. Så med det i åtanke, vad måste r plus t vara? sinh är ju sinus hyperbolikus, den här kombinationen av exponentialfunktioner. Så även om det här ser obekant ut, så borde du kunna ta de här ekvationerna, gör som jag sagt här, och se att du kan bevisa de här uttrycken som sen står i fysisk Handbook. Det här kan kännas lite ovant, så det är bra att ha någon approximation. Ta till exempel approximationen när kappa gånger a är mycket större än 1 och reducera hela det här uttrycket till en exponentialfunktion med en konstant framför. Och Den bör du nu känna igen från början av videon. Så tänk nu efter varför det är jätteliten chans om det är klart mindre energi än vi behövde. Mer konkret här en övning. Låt oss skicka elektroner istället för partiklar med energin en halv elektronvolt mot en barriär. Om Venor är lika med en elektronvolt och tjockleken är a är lika med en nanometer. Hur många procent som vi hade till vänster kommer ut till höger? Eller om vi ökar tjockleken till 10 nanometer, vad blir det då? Prova båda uttrycken som var den här och den ungefärliga kurvan som var den där. Så, kommer var att en klassisk partikel kommer aldrig igenom men åtminstone för en tunn barriär, i en, en nanometer, så kan en kvantpartikel komma igenom. Men vad händer om vi har tillräckligt med energi? Så det är klassiskt tillåtet? Spelar kvantfysik någon roll då? Ja, det diskuterar bränslen också. Så en bra övning är att gå tillbaka och göra om alltihopa med det här antagandet. I matematik kan man direkt plotta den tidigare lösningen och så att säga extrapolera den till e större än v-noll, alltså e v-noll större än 1, och Då ser man att det kommer igenom 100% vid vissa speciella energier, annars kommer det igenom lite mindre än 100% trots att vi har tillräckligt med energi för att komma igenom klassisk fysik. Så fundera lite på det. Och låt oss gå tillbaka till att en klassisk partikel aldrig kommer igenom. Känner vi till någon sån fenomen? Ett exempel är total reflektion. Du är bekant med att enligt SNELLSLAG finns det någon vinkel när man går från ett medium till ett annat. En stråle helt reflekteras. Men om du inte har ett oändligt medium på andra sidan, utan ett lite tunnare medium, så finns det faktiskt något som heter frustrerad totalreflektion då du kommer ut lite grann här på andra sidan. Fundera kring hur ska vi i så fall rita strålgången? Det kan inte vara så här enkel strålgång eftersom vi har visat att det var totalreflektion innan vi gjorde så här. Det här fenomenet har du säkert sett. När du håller ett vattenglas för det total reflektion du inte ser dina fingrar. Men tryck lite hårdare kan du se fingrarna. Optisk tunneleffekt kallas det i Jönssons vågfysikbok. Så viktig fråga nu är det här kvantfysik? Och Mitt svar är nej, det här är klassisk vågfysik. Men om du ska ha väldigt få fotoner, skulle du ha det här fenomenet då? så vore det mer som kvantfysik. Tillämpningen jag hade i åtanke här var kärnfysik. men Det har blivit väldigt konkreta tillämpningar tillämpa kvanttunneling. Till exempel att bygga bättre mikroskop. Så kolla upp Nobelpriset 86. Sök till exempel kvantinhägnad. Mycket av det lagringsmedia vi har idag har att göra med tunnling. Slå till exempel upp flashminne som kanske är i din hårddisk.